25. En dator kostar 12 500 kronor i inköp. Den minskar i värde med 40% per år. Det vill säga förändringsfaktor är 60%. Så kan man säga så här. Om man tänker så att vi har y är lika med c upphöjt till a upphöjt till x. Förlåt. Y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Det var väldigt, väldigt fel den som jag har sagt först. Okej. Vi vill ha 1000. Vill veta nypris som är 1000. När är det då? Nypris. Från början är 12 500. Multiplicera med förändringsfaktor som är 0,6 upphöjt till x. Det är den som vi skulle leta efter. Hur många år blir det? Så om vi dividerar båda led med 12 500. 12 500. Så har vi de två nollorna försvinner. Och sen om vi förkortar den här med 5. Så har vi 2. Sen 125 är det. 12 dividerat med 5 är 2. Och sen är 25. 25. 2 av 25. 0,6 upphöjt till 2. Ett till x. Sen har vi x som exponent. Så vi har inget annat val än att göra LG. 0,6 upphöjt till x. Och det är samma här också. Log 2 dividerat med 25. Alltså hela den här. Och sen x ska gå ner nu enligt logaritmens lag. Så har vi. Egentligen ser det ut så här nu. X log av 0,6 är lika med log av 2 25-delar. Så dividerar vi båda led med log av 0,6. Gör jag så här nu, så log av 0,6. Så får vi x är lika med. Mina räknaren säger så här. Log av 2, nu är det där med 5, är 25. Det är bättre om man sätter in i parentes allting. Dividerat med, förlåt det att det är. Ja, det snor hela tiden på grund av. Vad heter det nu då? Pollen 4,9. Det är ungefär 5. Cirka 5 år. 5 år. 4,9 fick jag.